Hej och välkommen till ett nytt program med TV Trosgnistan. 30 minuter med Trosgnistan. Jag som är programledare här idag, jag heter Göran Duveskog. Och som gäst idag så har jag en gammal vän, så kan man väl säga. När man har känt varandra i kanske 45 år, nästan mer än så. Och det är ingen mindre än Per-Arne Evensen. Och vi säger ett hjärtligt välkommen till dig, Per-Arne. Tack, tack. Det är så här att i Trosgnistans mission befinner vi oss i en expansiv period nu. Även om det är vid det här tv-programmets inspelning fortfarande under coronarestriktioner. Och många av våra kyrkor runt om i världen kämpar en tuff kamp. Dels med restriktionerna att stora samlingar inte tillåts. Man har försiktigt börjat öppna upp i kyrkorna i en del länder. Och i en del länder så är det fortfarande restriktioner som gör att bara små samlingar tillåts. Men det är också en kamp emot hunger och svält. Därför att i spåren utav corona så är det hundratusentals utav människor som inte har mat för dagen. Till exempel hörde jag bara för en tid sedan att i Indien räknar man med att på grund utav coronapandemin så har över 120 miljoner människor blivit arbetslösa. För redan en fattig tillvaro till yttersta fattigdom. Men mitt i detta får vi rapporter om hur människor blir vunna för Gud, hur våra hjälpande händer når utsatta människor, och i vissa länder där inte restriktionerna är lika svåra, där blir också väldigt många människor frälsta och stora dopförrättningar. Amen! Men i det här programmet så ska det handla om ett trons äventyr med Per-Arne Evensen. Och Per-Arne, du har fått betyda mycket i Trosgnistans mission. Jag tror på ett sätt så har du fått betyda långt mer än vad många kanske utav våra missionsvänner anar. Och vi brukar ha kallat dig brobyggaren. Därför att med ditt liv och ditt arbete så har du skapat kontakter in i tre olika arbetsområden där vi jobbar just nu i Trosgnistans mission. Men innan vi går in på det, Per-Arne, så kanske du kan ge en liten bild av Per-Arne Evensen. Vi hör på namnet, det låter lite norskt. Visst är det så att du kommer från Norge? Ja, jag är född i Fredrikstad, Sarpsborg i Norge. Det är ju bara en 10 mil för gränsen vid Svinesund, Örje, där jag har mina rötter. Och du föddes mitt under det brinnande andra världskriget? Ja, jag föddes 41. Så jag kan komma ihåg lite grann utav kriget. Jag kan komma ihåg min mormor sa till mig att när du ser några tyska flygplanen kommer över så ska du kasta den ner i diket. Och jag såg upp så här och såg de där flygplanen kom lågt över våra hustak då, in emot Oslo för att bomba. Född 1941, det innebär att du är 79 år. Ja. Och nästa år blir det ett stort jubileumsår då, 80 år. Ja, vi får se om Herre dröjer och vi får leva. Ja, så är det. Men du är uppvuxen i ett kristet hem? Ja, mina föräldrar var baptister och varmt troende. Och när kom du själv till tro? Jag kom till tro på Jesus i februari 1959 var det. Mm. Jag var tillsammans med min mamma på ett väckelsemöte i Fredrikstad i Betlehem där, pinsemenigheten. Och hjärtat bonkat alltså, på kvällen där, att jag ville gå fram. Men så säger mamma det att
Ja, jag tror jag tar bussen hem, jag sa hon. Ja, gör det du, mor, sa jag. Så, och har nog bara gått ut av dörren så rusar jag fram till plattformen där. Och predikanten och pastorn där, den bad för mig till frälsning den kvällen. Men jag tycker inte, jag liksom gråter inte och allt som andra som bekänner sina synder, tyckte jag. Jag kan verkligen vara frälst liksom. Men sen på tisdagen när jag kom på jobbet så kom den där frälsesfröjden, glädjen in i mitt hjärta. Ja, men jag är frälst. Jag tillhör Jesus. Amen. Amen. En del utav den här tiden, här 60-tal och början på 70-tal, då var du också med i den frambrusande Maranata-väckelsen. Ja, då. Och det var där jag träffade dig. Ja, det var det i Jönköping, postkonferensen i Jönköping 72. Då var jag 17 år gammal, jag skulle bli 18 det året, ja. Och var ute i Nybro-teamet och då träffades vi första gången. Ja. Men sedan har vår kontakt fortsatt och 1975 gjorde du en resa som kom att bli väldigt betydelsefull både för dig men också för Trosgnistan. Du reste över till England. Vad gjorde du där? Jag åkte över till England på Assemblies of God Bibelskola i september 74. Och åkte hem över jul och kom tillbaka året efter. Och då i februari månad så kommer det en ung broder ifrån Indien som jag fick höra talas om tidigare då genom rektor. Och det var vår goda vän David Brakasam. Ja, och där knöts våra hjärtan tillsammans. Jag har faktiskt en bild här framför mig där du står tillsammans med den unge grabben David Brakasam. Man ser så mag ut här, ja, på kortet. Men ni blev goda vänner där och han har berättat för mig, och du har också nämnt det, att på ditt rum så hade du en karta med Indien och du grät och du bad Gud, ja, fräls Indiens folk. Ja, det är sant. Och där tändes någonting i ditt hjärta när du kom tillbaka sedan till Sverige eller Norge. Till Norge var det, ja. Till Norge. Jag bodde i Norge då. Så ringde du mig och så träffades vi och jag var med någonting som vi kallade Edsby-teamet på en kampanj i Oslo. Mm. Och du kom upp och du pratade med mig. Mm. Och vi tog varandras händer och vi bad till Gud för Indien. Och du inbjöd mig, ja, att följa med till Indien. Och det var... Sen åkte vi till... Då var det Smålandskonferensen. Juli 1979. Ja. Och där tog Trosgnistan upp det första offret för Indien. Och så la de händerna på dig och mig och bad. Och så skickade de iväg oss. Amen. Det var stort, det var stort redan. Det var väldigt stort. Vad kommer du ihåg ifrån den resan? Jag kommer så väl ihåg, du och jag, vi hade ju pastorseminarium på förmiddagarna och väckelsemöte då på kvällarna. Och så hade vi då ett stort seminarium en eftermiddag där, som du har bild på där. Flera hundra predikanter som var samlade. Och det var början till det samarbetet som vi vid Guds nåd har fått gjort och fått knutet det till Trosgnistan då under många år. Ändå. Vet du, jag har ett litet minne ifrån, de hade ju någon välkomstbankett för oss in till ett hotell där. Och det jag minns ifrån den här välkomstbanketten, ja, det är att Jobbgnana Prakasam, han var ju liten, kort till växten med stor mage. Men han är hemma hos Herre nu. Men då sa han var lite stolt där. Så då sa han så här att Indien, sa han, är nämnt flera gånger i Bibeln. Ja. Så Indien är väldigt välsignat. Men Sverige och Norge är inte nämnda. Nej, det jag kommer ihåg han sa det. Det var ju där som du uttryckte det för Ruts bok. Ja. Att min Gud är din Gud. Vår Gud är vår Gud. Och där knöts våra hjärtan tillsammans. Och ert folk är vårt folk. Ja.
Och er nöd, era tårar är våra tårar. Ja. Men er seger är också vår seger. Ja, det var väldigt betydelsefullt. Och jag ser ju här, vet du, en bild också här. Där vi lägger grundstenen till en bibelskola. Ja. Och det var pojkarnas bibelskola. Och därifrån, Per-Arne, tror jag de har skickat ut 2000 införda missionärer. Ja. Så den resan, Per-Arne, ja, när vi är i tv framför kamerorna här, så får jag tacka dig för att du tog mig med på den resan. Tack för att du ville följa med. Ja. Ja, men det var starkt. Det var väldigt, väldigt starkt. Och Gud knöt oss samman. Och Gud använde dig som en dörröppnare. Mm. Och så kom vi hem till Sverige. Glada och välsignade. Nu blir jag lite rörd här. För jag ser att du har tårar i ögonen här. Och det är lite känsla. Vi tänker tillbaka, vi tittar i backspegeln och vi känner Gud är trofast. Och tänk, Per-Arne, vilken frukt det har blivit utav detta. Idag finns det över 1000 församlingar runt hela Indien. Och ett hjälparbete som har lyft många. Och det började kanske egentligen i ditt rum på bibelskolan i England när du satt upp kartan på väggen. Och du grät och du bad för Indien. Ja, det började egentligen hemma hos mig själv också i... Och mitt lilla kontor i Sarpsborg i Norge, där jag började be för Indien. Ja. Utan att jag visste vem Indien var egentligen. Nej. Och sen efter bibelskolan så åkte David hem till Indien och så skrev han till mig. Och jag har de här breven hemma fortfarande. Mm. Han skrev till mig om jag kunde hitta någon i Skandinavien som kunde hjälpa dem, för de behövde hjälp där ute. Mm. Och då tog jag kontakt med dig. Och du vet, jag skulle fylla 25 år där i september 79. Och jag vet att det var några äldre engelska predikanter. Och en måndag efter vi hade haft de här mötena då, så kommer jag ner i kortbyxor. Det var ju så varmt där. Jag tyckte nu är det måndag, det är mötesfritt. Då kan jag väl ha kortbyxor. Och de här äldre engelska, du vet, de är ju lite respektabelt och strikt klädda. Så de hade sagt det. Vad kan Gud göra genom den där unge mannen i kortbyxor? Ja, men trosknissan har fått betyda väldigt mycket för dem borta i Indien. Men du har någonting av en pionjär inom dig. Du kunde ju nu stannat här och känt att nu har jag ju fått varit med om det här med Indien och arbetet växer. Men du hade blicken riktad på Gud, om du har nya fält är jag redo. Och så kommer du till Ryssland, till Perm. Mm. Och det blir också en koppling som nu trosknissarna får vara med i. Men hur kom det så att du kom till Perm i Ryssland? Jo, det var så att jag var pastor i pingstförsamlingen i Tysberga utanför Nyköping. Och där hade de haft förbundsområde för många församlingar i Ryssland tidigare. Och bland annat om Perm. Och jag fick tag i den som korrigerade det där. Och min Anita och jag, vi åkte över till Moskva första gången i 1990. Och där träffade vi en ung kille som kom. Han hade åkt 24 timmar med tåget ifrån Perm till Moskva. Och där träffades vi på ett hotellrum med en ung kille som hette Maxim, som var tolk då. Och det var ju som att han kom ju från två olika världar liksom. Han ifrån gamla Sovjet då, och jag ifrån fria världen i Sverige. Men i Guds rike finns det ju ingen gränser. Så där knöts våra hjärtan tillsammans. Och så frågade Valerie mig om jag ville komma över till Perm. Så jag åkte över där året efter, i 1991 första gången på våren där. Så jag var den första utländska pastorn eller missionären kan man säga ifrån väst som kom in till den stora miljonstaden Perm.
Så det skapade stora rubriker också i tidningarna och radion där borta. Och de gjorde intervju med mig. Och det blev spritt ut över hela Permregionen om den här mannen som har kommit ifrån Sverige för att hjälpa de kristna. Du, det är ju fantastiskt. Men jag vet ju också, nu är det ju Tord Renkel. Mm. Och du fick på ditt hjärta att nu ska jag lämna över till någon som kan fortsätta den här kontakten. Och Tord Renkel ifrån Trosgnistan är med och gör det. Men först var det Kurt Johansson som följde med dig. Ja. Och jag vet att Kurt, han har berättat om det där första besöket. För det var någon mer som var med och han sa i ett möte där. Den andra som var med, han hade en ganska djuplodad predikan. Så han tänkte, Kurt, undra om de här människorna som nu går på väckelsemöte. Förstår de detta? Men när de inbjöd till frälsning strömmade bara fram. Och det var skördetid, så till och med om predikanten predikade lite väl djupt till de ännu icke frälsta, så var anden utgjuten och folk blev frälsta. Men du, en sak här. Du började ju också hjälpa dem i ett rehabiliteringsarbete. Och var det inte så, Per-Arne, att du också fick kontakt med SVT? Och SVT har gjort något tv-program om detta. Mm. Berätta, hur gick det till? Jo, det var så här att det brann ju inom mig att hjälpa Perm på något sätt. Jag tänkte, hur ska jag kunna få sätta Perm på svenska kartan? Så jag tog kontakt med SVT och så Elisabeth Hedberg som då var SVTs reporter i Moskva. Hon följde med mig över till Perm och gjorde en tv-reportage i fängelserna i Perm. För det var då helt nytt och främmande för det svenska folket också. Det här nere i fängelserna som öppnades. Och Gud använde mig och Valeri i 5 år ifrån 92 till 97. Och vi jobbar i alla de här fängelserna. Ungefär 100 fängelser med 100 000 fångar, sa de. Och vi fick besöka många, många utav dem under de åren och alla mina resor som jag gjorde dit bort under den tiden. Fantastiskt, men tänk att du fick tag på SVT. Och det, jag tror det har kännetecknat dig. Du är väldigt orädd av dig. Och får du någonting i ditt hjärta, då gör du det. Ja, och jag fick inbjudan utav generalmajor Valeri Fedorov, som ju var översta-chefen för alla fängelserna i Perm på den tiden. Och han inbjöd oss till sitt kontor. Och där var det både det var tidningar och det var ifrån tv, alltså lokala tv där borta då. Och så säger han så här att jag vill att ni kristna ska gå in i våra fängelser och berätta om er tro. Därför att det finns så mycket hemskheter i våra fängelser. Fantastiskt. Hade jag sagt detta för 10 år sedan, säger han, då hade jag själv hamnat i fängelse. Ja. Men du, kunde säga det? Om någon skulle vilja gå in på SVT Play och se detta programmet, vad hette det programmet? Med Guds ord i Gulag. Med Guds ord i Gulag. Ja. Men sen inte nog med det. Du var där i Perm och man tänkte, nu har du varit med och öppnat dörrar in i Ryssland och borta i Indien. Men så plötsligt börjar ditt hjärta klappa för ett av världens stängdaste länder, Nordkorea. Hur kommer det sig? Varför börjar du tänka på Nordkorea? Jo, jag hade jobbat så många år då i Perm och hjälpt och ledit där borta både med församlingsarbete och fängelsearbetet. Och jag kände väl att nu börjar lite min tid där borta och rinna ut på något sätt. Nu klarar de sig själv. Och så åkte jag över till Seattle i USA på en konferens tillsammans med David Prakasam också och hans bror Andrew. Så bodde jag i ett hem där i närheten av kyrkan där. Och torsdagen den 4 maj, kommer jag så väl ihåg, 2006,
20 minuter över 7 på morgonen. Då stod jag i duschen för att göra mig i ordning och gå upp till kyrkan klockan 8 för frukost. Så medan jag står där i duschen så plötsligt får jag se ansiktet av en nordkorean innan mig. Så tydligt och klart som jag ser dig nu. Och han gråter. Och så ropar han ut i sin förtvivlan: kom över och hjälp oss. Vi är i stor nöd. Både fysisk och timligt. Eller andligt. Kan du komma och hjälpa oss? Och då kom mina tankar till apostelgärningarna 16:9. Paulus säger: kom över till Makedonien och hjälp oss. Ja, det är ju fantastiskt. Och hur många gånger har du varit in i Nordkorea? Ja, fem gånger då. Och du har inte hamnat i fängelse? Nej, jag har klarat mig. Visst har du haft kontakt med ambassaden också, Nordkoreas ambassad i Stockholm? Ja, med svenska nordkoreanska ambassaden också i Stockholm då. Jag ringde upp till dem båda på början av juni 2007 och frågade om jag kunde få komma och hälsa på dem. Och då säger de mig att ja, jag vet inte, de är så där väldigt försiktiga liksom, när det är nya som ringer. Men så han bröt någon samtalet och så ringde jag upp igen och sa att ursäkta sig, men det samtalet bröt, så att kan jag få tala färdig, att jag vill hjälpa ditt folk. Ja, kom du, sa han. Och då var jag där 13 juni 2007 var jag på nordkoreansk ambassad på Lidingö utanför Stockholm. Och då säger han, efter jag hade pratat lite sådär fram och tillbaka, så spänner han ögonen i mig, han sekreteraren där, Kim Guk. Och så säger han: du, kan du ta hand om ett barnhem i mitt hemland Korea? Och tänkte jag, barnhem i Nordkorea, världens mest stängda land, det går ju inte. Men för Gud är allt möjligt. Amen. Och det här nämnde jag på Smålandskonferensen då, 2007, kommer ni ihåg det? Och sen så träffades vi igen i augusti 2007 och började planlägga för en hjälpsändning till Nordkorea. Och efter vi hade planlagt det där och sagt att vi skulle träffas, vi skulle åka ner till Erikshjälpen, så går jag från hotellet Sheraton upp till centralen i Stockholm för att ta tåget hem till Örebro. Så talar jag ut om mig en tydlig och klart, Uppenbarelseboken 3 och 8. Så jag satt framför dig en öppen dörr som ingen kan tillsluta. Ja, det är ju bara helt fantastiskt alltså. Och jag ser ju bilder som du har gett mig här. De ser ju oerhört nödlidande ut, ja, de här barnen. Så fantastiskt att du kunde komma in. Och sen tycker jag det är så gripande också detta. Att även nu till Nordkorea, när du känner att inte dina krafter räcker till att åka, så har du liksom satt in en stafettpinne i Mika Halkola. Mm. Och han har samma hjärta, ja, som du har. Och han får kontakt med ambassaden. Och det är ju ett spännande stycke apostlagärningarna. Absolut. Vi träffades på Ljus i Östers kontor i Solna. Då i 2009 var det. Och då pratade jag om Nordkorea. Och då fick han hjärta för det också. Vad tror du själv när du ber till Gud? Och vad tänker du om Nordkoreas framtid? Tror du att det kommer öppna sig på vid gavel? Det står ett bibelord i Domarboken 16 om Simson. Filisterna rakade av honom håret. Men en ting kunde de inte ta bort. Och det var rötterna i hans huvud. I hans hjässa. Och det finns rötter därifrån äldre tider i Nordkorea, eller i Korea som sådan. Där Nordkorea Pyongyang
var ett av världens största missionsländer på 20-30-talet. Rut Billy Grants fru gick på skolan där i Pyongyang i sin tid, i sin ungdom. Och så att jag tror att det kommer att öppna sig framöver. Tiden har gått, Per-Arne, och det har varit otroligt spännande. Vilket spännande liv du har haft. Och vad det har fått betyda, dessa missionsinsatser, denna lyhördhet för den helige ande. Och nu när du är 79 år gammal så kan du se tillbaka. Frukten finns där, Per-Arne. Och vi vill också tacka er som varit med och tittat på det här programmet. Och det är gripande att se hur arbetet går vidare med hjälpsändningar in i Nordkorea, med arbete bland missbrukare och människor som har hamnat i svårigheter borta i Perm och i Indien på ett vittomfattande sätt med hjälparbete för samlingsplantering. Tack också till alla er som varit med och gjort detta möjligt. Genom era förböner, era gåvor, så har ni gjort det möjligt så att vi kan vara med i ett så stort arbete. Tack ska ni ha. Gud välsigna er och alltid välkomna att se på Trosgnistans program. Och Per-Arne, tack för att du har varit med oss idag. Tack så mycket, Göran. Men då hörde jag Herren, han talade så. Vem ska jag sända och vem vill gå? Jag svarade Herre, här är jag sen ej.